Filma! Vad har du i fickan? Ja visst, men jag somnade igår. Stoppa i kortet, snabbt som fan och så sparkar du upp dörren. Ja men kortet är där inne. Nej. Stoppa i kortet här, snabbt som fan sparkar du. Så in i helvete. Så dörren åker upp. Det finns en kamera. Ja men du, kortet är där inne. Det är lugnt. Skit i kortet! Ja, där inne. Skit i kortet, gubbe! Ja. Sparka in dörren! Gustav. Kundtjänst. Ja, det får man göra. Ja, får du göra. För jag somnade igår. Ja, det var skönt att sova. Ja, men ta hjälp av kundtjänst. Kom här. Ja, jag var här idag nog imorgon. Jag skiter lite i icke-kort. Var i så in i Jag vet helvete! inte om jag hade Vad fan, öppna dörren! Sparka så in i helvete, gubbe! Nej, men jag var ju full igår och somnade. Det var